Nu kör vi. Leroy Jenkins. Om någon hittar en AR kan du se det. Vi kan gå på taket och scouta lite mer. Vad är? Vi är jättesäkert på vatten, där. Jone. Men varför har jag de här hornen? De är jättedåliga, då syns det ju hur bra som helst. Ja, men då vet man vem som är du i alla fall. Det är ingen. Det är helt dum i huvudet ser ut. Ska vi behöva på andra sidan liksom, eller? Jag har gått vilse, jag kommer inte ner. Vi går ner. Nej. Så jag använder ju... Vackert här faktiskt. Automatiskt. Det var lite mysigt, här vill man gå en promenad. Kan vi inte bara gå? Mm. Så vackert och fint, fyra stycken. Samtala om livet. Jag skjuter den som njuter, okej? Okay? Det är jättegivigt. Jag ser på taket, Vart då? Det är det jag ska kolla. Alla ska se en så stor stol, okej? Okay? Jag såg inte alls, det var en stol. En stol, okej. Okay. Två stolar till och med, tre stolar. Ja, det är klart. Det är lika med en människa. I min bok. Det ser ut som en människa. Genom staketet. Jag har alltid sagt att tre stolar, det är som en människa. Mm. Vet David? Sa jag varenda dag. Det är ju ett klassiskt vis som såg. Nej. Ni som inte håller koll på världen. Runt om. Det är jag och Elias som stejar här med våra kikare. Oj, nu tar jag. Där på andra sidan liksom. Mm. Där kommer bilen, den åker mot västerut. Långt bort. Aj, han träffar mig, han träffar mig. Jag gömmer mig här och healar. Vi fick alltså börja på E8 och det är fortfarande E8 safe, det är lite crazy alltså. Kom en bil uppifrån! Hör du det, Elias? Ja, jag hör också. Uppifrån, alltså där vi var. Sprang. Väst, ja. Väst, nordväst. Skit också, jag skulle stanna till den där toaletten. Nej, men de drog bara förbi. De missade oss alltså, gjorde de. Ja, jag var ju såhär lite jämnäckligt. Åkte de västerut eller? Nordväst, typ väst. Sydväst blir det på min karta. Men det beror, jag vet inte vad du är. Beror på alltså. Din karta. Men alltså, det är, alla har ju samma karta, snälla. Syd, då menar Elias. Elias menar att de åker sydväst. Jo, de menar att de åker nordväst. Så någonstans väst. Väst är det. Det är nog bra. De åkte väst. Ja. Det är jättebra. Vi har så bra kommunikation, känner jag. Som vanligt. Spring. Men den har slutat. Gasen kommer om tre minuter. Vi måste, vad ska vi? Syd... Det är bra att jag lyckades på er att jag skulle flytta mig därifrån. Nu går vi tillbaka dit jag var. Skjuter på oss. Nej, det är inte på oss tror jag. Är det verkligen det? Nej, alltså vi måste advansa för annars kommer vi dö. Läs, var är du någonstans? Det är bortom mig alltså. Jag tror att det är smartare att springa ut med gasen alltså. Jättemånga! Jag försöker typ ta den som ett längst till vänster. Shit, det är, alltså man ser helt från långt håll. Alltså det är en annan typ. Jag träffar. Jag måste hila mig. Så hur mycket granater har du? Kom en bil, Jonas, till höger. Alltså jag håller det väldigt tankt, tror jag. Dödar. Har du någon healing kit? Annars dör jag nu. Du dör också. Oj, är döda eller? Jag önskar att jag kunde hjälpa till mer, men... Sjukt många granater. Alltså hur många granater hade de inte? De kastade typ 20 stycken. Jag kastade en. Och jag kastade också en. Och jag typ kastade jättedåligt. Nu kommer polisbilen dit. Elias, är du kvar eller? Jag är kvar, men... Men jag är Elias eller? Jag ser Elias härifrån nu på min... Jag gömmer mig bakom en sten. Det känns bra. Kom igen, vind. Heja Elias. Jag är gasen, fan! Ja, det hade jag ju kunnat sagt till dig för jag ser gasen komma in. Bra också. Hej!
Antingen, är alla med i lobben nu? Nej, jag är ju fortfarande med. Jag har en strid. Ja, jag dödade han. Vem var det som dödade er? Vem var det som testade? Jag kommer inte ihåg. Han hette någon konstig. Och sen så ingen tycker accept, så alla har sett accept-knappen, okej? Okay? Alla är i lobbyn nu, eller? Nu är jag i lobbyn. Jag är i lobbyn nu. Okej, okay, jag har fått... Alla fått. Jona trycker jag. Mm. Accept, jag trycker jag. Okej, okay, då trycker alla accept. Så kommer vi dö efter en sekund. Jag springer till någon. Okej. Okay. Han är här, han kommer ut nu. Ja, jag dog. Mm, Axel var jättemycket hjälp där. Nej, jag vet inte. Han sprang in och dödade mig typ det första han gjorde. Det var helt konstigt. Vad är det du så skött, Jona? Vem ska jag döda han, Jona? Du är avenged i alla fall, David. Jag sköt han. Gjorde du det? Vad bra. Han skadade mig inte ens. Jag stod ju och matade honom genom tältet när han kom ut. Men jag på något konstigt vänster som träffade jag. Är det buggar ibland? Nej, jag har två. Fick av David det. Vi är nog säkra nu i och för sig alltså. Nej, det är vi inte. Eller? Nej. Utkanten av jag. Är du kanske vi? Jag kör på, så måste vi hitta nå. Kom då. Hoppa på. Sätt in när du är på. Nu är jag på. Finns en AK, behöver ni det? Jag behöver. Jag har en AK. Nu händer det grejer. Wow. Det kommer folk, det kommer framför. In! Bakom stenen, Axel. Jag måste ta dig. Ja, men... Det är två olika lag, eller? Ja, det kanske är. Oh, han hade inte mycket liv kvar. Nej, 26 träffar hade han som dödade mig. Jag springer vidare, Elias. Här, ta den du. Ni är i den här förortsplanen, eller? Den, säkert 6, bäst. Ja. Inte så ofta man hittar en sån. Nej, jag fattar inte det. Jag hittade också en säkerhetsväst, men inget vapen. Nej, jag står ju och väntar på mig, lilla skitungen. Ni är på väg på det till den gula lagerlokalen. Det står en snubbe där i. Skit också. Jag tar närmast vattnet. Ja, de är närmast icke vattnet, så att säga. Och nej, det är... Åh, det är shit vad mycket folk är här. Det är så jävla mycket folk här. Åh, det är någon i huset. Nej, jag är död. Jag fick en! Jag yes! Är död. Jag orkar. Vi måste väl fortsätta? Nej, vi är säkert. Nej, det gör vi inte. Jag är nästan säker. Jag åker med. Hejdå! Du springer österut. Om ni går och scoutar någonstans så kommer vi. Kan man göra så här breaks i det här spelet? Shit. Nej, men jag såg det ganska. De var ganska mycket. Fint bäck. Jag skrämmer dem bara lite. Jo. Vadå skrämmer du? Lockat hit dem? Du menar... Jag har ingenting. Nej, men... Det är typ som att säga till alla, här är vi. Alltså alla på hela banan lockas hit oss. Det liksom... Men skotten här är ju jättelångt. Jo. Nej. Först över hela banan.
Okej, okay, det är en bil, bakom, under oss. Ska vi skjuta oss under den? Men vad är det som sköt? Det var jag. Varför? Där är bilen. Akta, akta, akta. Nej, så skjuter de ihjäl mig. Jag som inte ens hann led. Nej, jag dog också. Ni måste ju ta skydd. Ni kan inte stå där. Varför står ni där? Jag vet inte vart de ens var någonstans förrän jag dog.